Welcome to Kerstin och Sven Easy Conversations in Swedish. Idag pratar Kerstin och Sven om semla. Kerstin, är det inte dags att fika nu? Ja, det är det. Jag kokar lite kaffe då. Har vi något kaffebröd? Just det. Jag köpte ju 2 semlor igår. De står i kylen. Sätt dig ner, Sven, så hämtar jag dem. Semlor? Vad är det för något? Sven, har du börjat glömma saker nu igen? Semlor. Det är ju fettisdagen idag. Fettisdagen? Jag vill inte bli tjock. Du blir inte tjock. Semlor är gott. Kan du bara säga vad semlor är igen, är du snäll? Semlor är en svensk tradition. Många människor i Sverige bakar och äter semlor under vintern och våren. En semla är en vetebulle med mandelmassa och vispad grädde. Ovanpå har den ofta lite florsocker. Ordet semla kommer från latin och ordet simila. Det betyder finsiktat mjöl. Semla betyder alltså en bulle som är bakad med fint mjöl, oftast vetemjöl. Semlor äts särskilt på fettisdagen, som är dagen före fastan. Förr åt man semlor bara den dagen, men idag kan man köpa semlor i bageriet året runt, men mest på vintern och våren. Ibland äter man semlan i varm mjölk. Då kallas den hetvägg. Semlor är en populär fika och många äter dem tillsammans med kaffe eller te. Ja, det låter ju gott. Nu är kaffet klart, Sven. Och här är semlorna. Vad gott det ser ut. Mums. Hej så länge! Titta även på andra avsnitt om Kerstin Och Sven. Hejdå!